När vi slutade förra inspelningen så hade vi räknat ut den här uppgiften. När vi visste att sinus v var en halv. Och sen räknade vi ut 2 sinus v, att det var 2 gånger en halv som är 1. Nu ska vi beräkna värdet på sinus 2 v. Har vi sinus v är lika med en halv. Och vi ska ha sinus 2 v. Då tittar vi här. Okej, sinus v en halv. För att räkna den här, vi måste veta vinkeln. Så vi ska bestämma v. Då har vi sinus v är lika med 0,5. Då får vi v genom att ta inversen till sinus, som vi också kallar för arcsin. Och när vi slår det här på GraphCalc, då tar man någonting som heter arcsin och sen en halv. Och då ska vi titta på det på GraphCalc. Då högerklickar man på arcsin och sen en halv. Och då får man vinkeln 30 grader. Och här är det viktigt att man har rätt vinkelmått. På options kan man kolla då. Då finns det mode. Och då ska det stå unit, ska det stå degree här. Nu vet vi vinkeln. Vi vet att vinkeln är 30. Så V är 30. Här ska det stå exakt också, för det är exakt 30. Sinus 2V, det blir sinus 2 gånger 30, alltså sinus 60. Och det slår vi in på miniräknaren på GraphCalc. Så, då tar vi sinus och 60. Och då får vi ungefär 0,866 eller 0,87. Det finns ett exakt värde på det här, men det kommer vi titta på längre fram. Då ska vi se. På den här uppgiften, då handlar det om lån och då så är det René som funderar på att låna 100 000 återbetalningsplan på 10 år. Och då står det så här: använd informationen i reklambladet och beräkna hur mycket som hon ska ha betalt tillbaka till banken då lånet är återbetalt. Då ser vi här. Ja, här är ju månadskostnaden 1121 om hon lånar i 100 000 i 10 år. Och sen har vi en räntekostnad på 6,85%. Det syns inte så jättetydligt här. Så. Då ska vi se. Vi zoomar ut den där lite. Så. Då ska vi se. Då ska vi alltså räkna hur mycket kommer hon då att få betalt när lånet är återbetalt fullt. Och då så hade vi 1121 ska hon betala per månad och det är under 10 år. Så det här var 16a totalt. Vi har då 1121 kronor och sen ska vara antalet månader och då vet vi att vi hade 10 år och varje år är 12 månader. Så då får vi 120 månader. Så då blir det månadskostnaden som är 1121 gånger antalet månader. Och då får vi en månadskostnad som är 134 000 520 är totala kostnaden. 134 000 520. Så mycket får hon betala. Så det blir ganska mycket extra som hon får betala. Då ska vi se. Då ska vi titta på B-uppgiften. Ska vi ta bort den där också. Så. Nu så står det på B, hur stor andel av första månadens återbetalning utgör räntekostnad? Så då hade vi B, återbetalning.
Varje månad var den 1121 kronor. Och sen ska vi titta på räntekostnad. Då vet vi räntesats. Den var 6,85. Det hade vi fått givet här i reklambladet. 6,85%. Men det här är per år. Står det alltid bara räntesats är det per år. Då ska vi titta på månadsränta. Då blir den 6,85% delat på 12. För vi har 12 månader på ett år. Då räknar vi ut det på GraphCalc. Vi har 6,85 genom 12. Då är det ungefär 0,570 083%. Så. Vid första betalningen, då får vi månadsbetalning, får vi räkna betala ränta på hela lånet. Så räntekostnad första månaden. Den blir då 0,57083% av 100 000. Och då kan man ju räkna ut det här på valfritt sätt. Antingen att man tar det här i decimalform gånger 100 000 eller räknar ut 1% och sen tar det gånger det här. Så vi hade svaret vi fick då. Vi hade 6,85 genom 12. Här kan det vara bra att man använder lagrade värden. Och sen tar jag det gånger 100 000. Så. Sen måste jag dela det på 100 också. Då får jag 570,83 kronor. Nu ska jag titta hur stor andel i ränta. Då tar jag då räntekostnad delat på månadsbetalning. Då har jag det att räkna ut här. 570,83 genom räntekostnaden. Sen slår jag det på GraphCalc. Svaret genom 1121 och då får jag ungefär då 0,509. Alltså ungefär 0,51 som motsvarar 51%. Så, nu ska jag titta på nästa uppgift. Då har jag Per. Han kastar två sexsidiga tärningar, alltså vanliga sådana här hederliga tärningar. Sådana här, två sådana här. Så kastar han den här då. Och sen studerar han differensen mellan de här två. I det här fallet fick jag ju 6 minus 1, alltså differensen är 5. Och då vill man ha reda på hur stor är sannolikheten att differensen blir 3. Och när man har med sådana här uppgifter med tärningar, då kan man göra ett diagram över det. Där man ritar upp alla möjligheter. Så här. Sen tittar vi var någonstans är differensen 3? Jo, om vi har 4 på ena tärningen och sen har vi 1 på andra, då kommer vi få en differens som är 3. Eller om vi har 5 på den ena och 2 på den andra, eller 6 på den ena och 3 på den andra. Och sen får vi ju samma alternativ här. Så vi har totalt 6 alternativ och vi har 36 möjligheter. Så det blir 6 delat på 36, som är en sjättedel. Så, det är allt för den här. Det kommer vara allt för den här inspelningen. Jag fortsätter med den här uppgift nummer 18 i nästa inspelning.